Isak Garve. Ja, möjligheter då från backsidan. Så kommer ett felpass och det kostar ett friläge för Oskarshamn som gör 1-0. Han smäller in i sargen i samband med den där finten, men slutat vara okej. Och det var ett härligt avslut från Filip Svenningsson. Har ett mål på kontot hittills. Hävel delar över centrallinjen och så är det nästa läge. Och då har vi 2-0 för Oskarshamn. Och det är Nolan Walker som väldigt ostört får vända upp och behärskat dra in. Vinst och 3-0. Det kan ibland vara så pass enkelt i ishockey att vinna en klockren tekning. Kan i många fall vara en god assist, och det var det ju definitivt här.